邊雲手，哎又似你囉柚，踢你囉柚，哎呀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 哎
que duele, soy una relámpago, que duele, soy una patada de aire, mordida de tiburón, que duele, soy una uña, patada relámpago, patada de aire, que duele, patada de aire. Corta uñas. Patada relámpago, soy una patada relámpago. Mango. It's time to meet my punching bag. Get fist, G cut. Ouch. Ouch. Headbutt. Here I come. Hop. Ouch. Dragon kick. G cutter. Headbutt. Ouch. Here I come. Ouch. Headbutt. Cutter. Oh no, I hit somebody. It's time to meet my punching bag. Get fixed. Ouch. Phoenix kick. G cutter. Here I come. Get fixed. Ouch. Get fixed. G cutter. Ouch. G cutter. Ouch. Dragon kick. Here I come. Get out. Ouch. Get fixed. Oh no, I hit somebody. It's over. This is my task. I have no regrets. クロスアッパーカット。痛い。ヘビーパンチ。スーパーアッパーカット。痛い。クロスアッパーカット。It's over. This is my task. I have no regrets. ヘビーパンチ。クロスアッパーカット。痛い。コマンド。クロスアッパーカット。重機関銃。クロスアッパーカット。二連式銃か。クロスアッパーカット。重機関銃。コマンド。超ソニックブーム。いいえ。
いいえ、クロスアッパーカット自体。クロスアッパーカット。Jag är Kara mellan tjejen. I, L, kulan. Lång på, lång arm, mellan damm. Lång arm, lång på. Karamella damm, låt dansa i luften. Lång arm, karamella damm, karamella damm. I, lång arm. I, jag dansar i lång arm. Lång arm, lång på. Hänga på marken. Dansar i karamella. Karamella dans. Jag är karamella tjejen. Drake apperkan. Karamella dans. Lång arm. Se jag dansar. Karamella dans. Lång hår. Lång hår. Lång arm. Lång arm. Jag dansar i karamella dans. Lång arm. Lång hår. Karamella dans. Dansar i luften, karamella dans, långt hår, karamella dans, karamella dans, karamella dans, jag dansar, jag är karamella tjejen, lång arm, jag dansar i luften, lång, lång karamella dans. Hänga på marken. Drake apperka. Långt hår. Långt hår. Karamella dans. Se jag dansa. Dans. Lång arm. Karamella dans. Aj. Jag dansar i luften. Karamella dans. Långt hår. Aj. Aj. Jag dansar i luften. Karamella dans.